Çayçı ile ya. Çayçı ile. Bu lan meşap oyum şey. Nat, resmen oyum. Долго думал. Опа! Мама! Вот тебе и вырвалось. Мама, в смысле? Да ёлка, да ёлка, ебать. Här ser vi spektakulära bilder på hur en polisbil deltar i ett så kallat street race. En olaglig biltävling som körs på vanliga vägar. Det var strax efter klockan 10 på lördagskvällen den 6 juli som den här polisbilen anlände till Jordbrolänken utanför Stockholm. En vägsträcka mellan två rondeller hade spärrats av bilar och kantats av åskådare. Men istället för att skingra den olagliga folksamlingen ser vi hur polisbilen kör upp bredvid en silvergrå Hyundai, nickar till arrangören, väntar på signal och gasar iväg. Polisbilen är registrerad hos Södertörnspolisen och har inte ställts av, sålts eller rapporterats stulen. Men enligt Christian Agdur som är polismästare i Södertörns distrikt var poliserna på väg till ett annat jobb och hamnade på platsen av en slump. Han ser inte att polisen har gjort något formellt fel men förstår att det ser olyckligt ut i den isolerade filmen. Händelserna anmält och ska hanteras av en åklagare, men Christian Agdur ser i nuläget inget som påverkar polisernas tjänst utan de kommer att fortsätta som vanligt. Kurwa, pali się, ty. Gaśnica, chłopie, szybko. Pali się, chłopie, ja pierdolę. Gaśnicę gdzie masz, chłopie? Ja pierdolę. Masz? Dawaj, dawaj. Ja pierdolę. Kurwa, jebane. Pierdol wodę! Pierdol. Kurwa jebano! Dla mnie bomba. Koniec.
c'est le profond, moi. Viens, stopper, viens. Viens, imbécile, moi. Le contrôle anti-alcool et anti-drogue mené par les agents de la police boréenne tourne mal. Cet homme n'accepte pas les paroles visiblement violentes d'un agent. Monsieur se prend pour un dur et monsieur menace de frapper les gens. Mais il faut mieux manger des épinards avant de frapper les gens. C'est pas son petit costume qui fait peur à certaines personnes, vous voyez. Il faut peut-être peur aux gamins à mobilette, mais pas à moi. Bêche gamme. Ебать! Hey, I'm ready. Oh putain, je voulais juste jouer à chat pêché, moi.